Hej! Välkomna ska ni vara, hörni, till en ny vlogg. För att nu är det så här att om ni inte har kollat ner bredvid prenumerantknappen så är vi 40 000 toddisar nu! Och det är fett mycket för mig, alltså jag förstår inte ens, Jag förstår inte. 40 000 pers har klickat på prenumerera, alltså det är fett sjukt. Och sen så kanske det finns en massa personer som har dubbelkonto så att det inte är 40 000 personer. Men ändå. Hur ska vi fira detta? Jo, inte så värst mycket. Jag tänkte ändå göra någonting och jag tänkte försöka mig på att ha en vloggvecka. Jag tror inte det kommer gå, men jag vill ju fira 40 000 på något sätt. Så att egentligen vill jag göra en vloggmånad, men det kommer inte gå. Så att jag satsar på en vloggvecka och sen om det går bra så förlänger det till en månad. Det blir väl kul! Idag är det lördag och jag ska till skolan om en timme. Och ni bara, what the fuck? Har du skola på lördagar? Ja, den här helgen har jag det för att vi ska ha en studentsändning. Jag går film och tv, jag vet inte hur många gånger jag ska säga det. Men det känns som att om det kommer någon ny som kollar på det här så måste de veta. Jag går film och tv och vi har sändningar en gång i månaden. Där vi sänder så här, vi gör ett program och så sänder vi det liksom. Så jag ska vara med på den här sändningen och vi ska repa idag. Och sen imorgon så ska vi ha sändningen. Men idag så här, vi ska bygga upp studion och vi ska liksom förbereda oss. Så jag ska till skolan om en timme och göra det. Och jag vet inte, jag vill ju ta med er. Men fett pin. Alltså även fast vi håller på med film hela dagarna, varenda dag, dag ut och dag in. Så är det fett pin att ta med er och bara, hej! Men nu ska jag ju vlogga så jag måste ju ta med er, vad ska jag göra liksom? Men jag måste äta någonting först, jag är fett hungrig. Så, vi ses i skolan, I guess. Tode! Sådär, jag är lite försenad, men... Ja, det känns inte så bra. Men, fett pin! Woho, mat. Nu är vi i studion, nej, kontrollrummet. Som ni ser här, ni kanske inte förstår vad vi gör. Men vi ska ha ett så här frågestund, eller frågesportsprogram. Grafiken håller vi på att greva nu. Så det som ni ser högst upp där till höger, det är så frågorna ska ställas som, vad heter det, Postkodmiljonär. Jag tror det kan bli jättebra. Jag ska inte göra så mycket idag. Jag ska vara någonting som heter skripta. Där jag, alla tycker den är jättedryg för folk hatar när man räknar ner till allting, precis allt som händer. Vi håller på att bygga ihop studion nu. Det här är vår stora kran. En stor jävla kran som inte jag får köra än. Det tror jag för jag är i trean, kanske. Så vi har tre kameror i den här programmet. I den här programmet. Men jag har typ ingenting att göra just nu, så jag vet inte. Massa lampor. Nu håller vi på att göra så här podium. Så vi ska tejpa det här liksom runt så. Så att det blir lite snyggt, jag vet inte. Det är blåbär från film och tv mest, tror jag. Eller så bryter jag av dem i alla fall. Byter du mycket? Var står hösten då? Hade vi till? Alltså här kommer vi lossna mitt i sändningen bara. Jag vet inte vad vi har gjort. Det är så här verkligen Sweden-tema här. Det är så satt granar under varje bord, jag förstår. Du måste ju köra BP på engelska kanske. Ja, men Andreas, det var bland det bästa jag hört, alltså. Filmar du mig nu? Först är det med jag har inte så mycket att göra nu. Oj. Vad det är kul, Isak. Ska jag berätta vad som är kul? Ja. Vad säger du? Fick du med allt det? Ja då. Ja, det där är nog lämpligt att lägga ut. Nej. Det här är bara dagens bästa historia. Men så kul är det. Så här ser borden ut. Så här löv och gran. Hur tycker du det ser ut? Är det bra hösttema? Det tycker jag. Okej, ska jag göra en bottle flip? Du kommer inte lyckas. Men nu ska väl jag gå och jobba med mitt eget för att jag är skripta. Så jag måste skriva upp saker. Alltså, kommer jag behöva förbereda? Ja, nu har jag slutat skolan och nu ska jag gå på toa. Det är så här lördag och nu har jag slutat skolan. Det är så här, what the fuck? Imorgon är det söndag. Alltså jag säger bara så antaganden. Bara, imorgon är det söndag. Man bara okej. Okay. Men då ska vi ha sändning. Så jag börjar klockan 12 imorgon. Och det är lite drygt för att ikväll så är det Pride-fest. Så att jag ska gå på en Pride
fest nu om typ 2 timmar. Jag ska bland annat ha den här tröjan på mig som ni såg i min Chiquelle-video. Och ni kan fortfarande använda rabattkoden, så att skynda er. Det är typ 2 dagar kvar, tror jag. 2 eller 3 dagar kvar som ni kan använda min rabattkod Amanda K på Chiquelle för att få 15% rabatt. Så jalla, nu är jag hemma. Jag hatar när jag blir så här stressad, för nu har jag 2 timmar på mig att gå till Willys och köpa mat, äta maten, fixa mig. Och sen så måste jag redigera den här videon för att den ska upp imorgon. Och det kommer inte jag hinna på 2 timmar, för jag lägger ner många timmar på att redigera. Och det kommer inte jag hinna, så jag funderar på om jag ska slå ihop den här dagen med imorgon. Men då blir det ju inte en vlogg varje dag. För imorgon kommer det hända samma sak, att vi är i studion. Så man kan ju slå ihop de här till en. Ja, vi får se. Jag tänker att jag hinner inte laga mat. Jag ska bara köpa en fryspizza. Och sen så ska vi ha en billig 10 kronors dricka. De här är jättebra. Typ hallonsodan. Är fett god, men jag inte ska testa något nytt. Alltså en vanlig wannabe Eldorado Fanta. Alltså jag måste nog avsluta videon här för att... Eller ska vi ses imorgon? Det här får bli en helgvlogg istället. Och sen så kör vi på en video varje dag. Fast nu blir det 2 dagar. Okej. Alltså jag är fett oklar. Men jag kan inte ta med er ut nu. För det blir jättefel. Jag har unga tittare. Men jag ska i alla fall gå ut nu för att fira Pride. Det är så här Pridefest. Och sen så ska jag vakna imorgon bitti och må skit. Och så kör vi på en sändning. Godnatt. Tode. Vad fan tror du om det grillar, vad fan? 3 minuter kvar till det. Jag har 1 jobb. 2 minuter. Jag ska räkna ner från typ 30 eller så här. Ja, du räknar ner från vad du vill. Ja. Kan ju säga alla 30 sekunder förvarning. Har vi någon statister? 20 sekunder kvar. Ljud är inte redo. Which planet is closest to the sun? Mozzarella. Camera 3, now. Camera 1, now. What is the most spoken language in the world? Simon, English. Hallå allihopa. Alltså jag är ledsen att jag inte har vloggat så mycket idag. Alltså jag har världens huvudvärk, så ni fattar inte. Alltså. Det går inte bort. Alltså jag har suttit nu i kontrollrummet hela dagen. Och jag har sån fucking huvudvärk. Alltså jag orkar inte. Alltså det har varit en sämst dag idag. Jag tror att det var någon där. Det var en stol. Jag sitter i skolan och för över sändningen. Alltså det var jag som videobandade allting. Så jag kollar på att för över sändningen till datorn. Så att vi kan så här, lägga upp det på YouTube sen. Det här var alltså en vlogg från lördag och söndag. Så att jag hoppas ni tyckte ändå att det var lite kul att se hur det ser ut att göra... TV. Alltså det är det här jag vill jobba med liksom. Så det här är höjdpunkten på månaden. Att få sända ett program. Om ni tyckte att den här vloggen var lite bra, så får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa vlogg. Tode!